Uppgift nummer 4. Det är större chans att få summan 3 än summan 2 när man kastar två tärningar. Förklarar du det? Jag har klistrat in här nu då alla möjliga utfall så att vi kan titta. Vi kan först titta på sannolikheten att man får summan 2. Okej, så har vi bara den här. Då har vi en av 36 bara. Summan 3. Då har vi den och den. Så har vi 2 av 36. Och det här är den förklaring varför är det större chans att få summan 3 än att få summan 2. Mm?